det vi har åstadkommit med Dirac Bass Control och Dirac Art är ju fantastiskt. Mycket stor skillnad gentemot Odyssey. Jag är hemma hos Renato här i Göteborg och vi har spenderat en hel dag med att göra mätningar och Dirac Art-kalibreringar. Dels när vi sitter här bak i family-läget, sen har vi längre fram i saccosäckarna och sen så har vi ett sololäge där du ligger och tittar på film. När man är själv. Hur mycket film blir det i månaden? Ja, det blir när jag är ledig minst en film om dagen. Det blir så mycket? Yes. Vad roligt. Hela familjen älskar det. Så det blir att barnen säger pappa nu kör vi eller frugan. Så att vi kör det väldigt mycket hela familjen. Ja. Och vad blir det för filmer? Allt. Ja. Allt. Jag kan inte säga. Men det blir mycket. Vi älskar ju Transformers, Star Wars, alltså Resident Evil. Allt där det är action. Mad Max. Ja. Så att det finns inga gränser egentligen. Nej. Ja men fasen var härligt. Och vi ska säga det vi har gjort här nu det är att Renato du har ju köpt in en Marantz Cinema 30 Yes. hemmabioprocessor. Och så har du ett fint Dolby, vad blir det nu? Det blir 4.4. 7.4.4. Så att det är 7 klippköktalare här i horisontalplanet. 4 stycken här uppe i taket. Och så 4 klippsubbar. Yes. 2 stycken portade 10 fram. 2 portade 12. En här som en balanssub och en här bak där jag sitter också som en balanssub i det hörnet. Och sen har vi hållit på här och jag har haft med min fina mätutrustning och du visste ju att jag skulle komma men du hade gjort en Odyssey-kalibrering först som du har kört med nu sedan du installerade det. Och sen så nu har vi gjort en riktig Dirac Art och ska vi säga även Base Control och verkligen suttit och jämfört de här. Skitroligt när man kommer ut i olika setuper och sådär. Och hur upplever du skillnaden här nu när vi har mätt och kalibrerat och haft dem? Jag har ju kört en hel del, 2 stycken Pioneer-förstärkare innan och även Sony, 3 stycken förstärkare innan. Och jag har aldrig haft något dyrt. Så det har kostat max 12-13 000 för en förstärkare. Och det gäller ju att sälja in detta till min fru också. Att nu ska vi köpa stora högtalare, ett bättre system och det var svårt att sälja in det här att det kostar ju en del också. Ja. Men jag tog ett stort steg, bestämde mig för Marantz Cinema 30, läst på väldigt mycket om Bäst i test och nyare modeller. Och hjärtat i systemet för mig är nog det viktigaste att man lägger en större slant på själva receivern. Ja. Där man får följa med högtalare som passar till detta. Och det landade i då ett 7.4.4 system där jag vill att man är i filmen och känner även basarna. Det är viktigt för mig att jag ska känna vibrationer. Det ska vara som en massagestol. Det ska vara bra vibrationer. Ja, i en vanlig biosalong så hör du ett fint och bra ljud. Men du känner inte den där punchen. Du känner inte vibrationerna. Nej. Du känner inte skakningarna under 20 hertz. När det börjar skaka och sen kommer ljudet. Ja. Så det är det som är en ganska stor skillnad med hemmabio. Du får en 3D-aura runt om dig. En helt annan sfärisk bubbla i en film där du är i filmen och inte du hör musiken eller ljuden komma från olika håll. Ja. Så att det vi har åstadkommit med Dirac Bass Control och Dirac Art är ju fantastiskt. Mycket stor skillnad gentemot
Odyssey. Där du bara kalibrerar med en vanlig mikrofon. Och så kommer du med dina... med mina mätgrejer. Ja. Det är lite en annan klass och helt annat fin Dirac-kurva som man säger. Ja. Som man kunde se i laptopen. Och sen har vi, ska jag säga det till tittarna här, för att jag vet att ni är intresserade av Dirac och kanske har gjort som Renato här, eller går i funderingarna att uppgradera till en hemmabioburk, liksom Denon Marantz eller vad det nu kan vara som har Dirac Art och Base Control. Och då, jag säljer ju vissa av de här burkarna. Kontakta gärna mig på freddan@ninjasound.se så kan jag ge mina råd. Och jag håller precis med dig också att kan man gå upp i en Cinema 30 så ska man absolut göra det. Jag har kalibrerat ett antal sådana nu, det låter jättebra. Och vi har ju verkligen tagit oss tid här också och känt in, det tar ju tid. Jag får ofta den här frågan, ja men hur många timmar tar det? Det tar tid, för det ska i alla fall för mig, och det ska kännas in och det ska bli rätt. Och vi har jobbat mycket med basen, för jag gillar också bas, absolut. Och du vill att, precis som du säger, du vill känna vibrationerna, och nu har vi verkligen rattat fram det. Och det är kul, har ni möjlighet här hemma, experimentera med Dirac Base Control och Dirac Art, för de har sina olika kvaliteter, verkligen. Och sen det blir ju en helt ny lyssning för dig nu när du, och vilket surround, alltså vilken ljudbubbla det blev. Ja. Galet bra. Jag kan ju säga en stor skillnad mellan Art och Dirac Bass Control är ju att Arten öppnar ju upp ljudbilden både brett och alltså det är jättesvårt att förklara. Man måste uppleva det. Och de här små pengarna som det kostar att köpa den extra licensen eller den banden, så tycker jag man ska haka på och köpa alla de 3 om man inte har Dirac. För där kan man laborera lite själv. Men och skulle man inte klara av det så givetvis ring Freddan. Ring mig. Så kommer jag. Det lät som att du så ring så betalar Freddan. Nej, det gör jag inte. Ni får köpa dem själva. Nej, men jag håller med dig. Och jag lär mig varje gång. Jag har gjort ett antal Dirac Art-kalibreringar nu. Och jag håller med. Det är kanon. Det är inte bara, det städar ju inte bara nere i basen. Utan det händer ju grejer med hela ljudfältet. Det är verkligen så. Det öppnar upp hela fronten. Frontpanoramat, om man så stereopanoramat där framme, det blir större, det blir högre, det blir extra allt helt egentligen, och jäkligt häftigt. Och i ditt rum faktiskt, och det är en smaksak, för nu utgår vi från din smak, jag tycker också att det funkar skitbra. Du vill att det ska kännas i fåtöljen. Renato har 4 subbar portade som kan spela starkt. Det ska kännas i kroppen. Och det tycker jag att vi rattade fram nu. Det var inga problem att ratta fram det i Base Control presetet. Det är så tight. Man får en tight lågbas, subbas liksom. Men i arten, här kommer ett tips från coachen eller från mig och Renato. Det är faktiskt så här att sitter du och håller på, om du har 4 subbar exempelvis, eller kanske 2 lite större, och du känner att just att arten stramar åt, det stryper det lite för mycket. Ja, men då är våra tips här som vi kom fram till, och vi har suttit en bra stund här nu och jämfört och lyssnat, det är att ställa ner supporten lite grann. Vi landade på -6 i support emellan subban här. Och ni som inte alls vet vad jag pratar om nu, som inte har varit inne i Dirac Art, då är det så att Dirac Arten är uppbyggd så att egentligen alla högtalare kan hjälpas åt att skapa ett ljudfält där det faktiskt är aktiv akustikbehandling, för att de släcker ut stående vågor till viss del, eller basenergi helt enkelt, i rummet emellan, för subbarna då 20 Hz upp till 150, och för högtalarna kanske 50-60 Hz upp till 150 eller 120 eller vad man vill. Det är en massa inställningar där. Och det häftiga är, holy crap, alltså vad den tar kontroll. Alltså det blir så jäkla tajt. Och Renatos rum här, det är ett härligt vardagsrum som går över i en köksdel. Och sen så försvinner det ut i en hall till ytterdörren och sådär. Så att det är ett asymmetriskt rum. Och sen har vi ett gym här bakom. Why not? Man ska gymma och hålla sig fit, eller hur? Ja.
Så att det är ett asymmetriskt rum. Det är ju inte alls en klassisk hemmabiogrotta nere i källaren. Men vi, för att ha kvar de här härliga vardagsrumsvibrationerna, så ställde vi ner arten rätt så mycket så att de supportar varandra lite grann. Och det var lite trixigt att få alla subbarna att jobba. Så där har man att göra. Men jag har lite bra tips här. Har du problem med och inte att du får igång subbarna, så kontaktar du mig på freddan@ninjasound.se, så ska jag ge dig våra tips som vi har kommit fram till här nu. För det Dirac Art, och egentligen inte Base Control heller, men Dirac Art är verkligen inte en kalibrering som du bara sätter upp en mick och tar några mätningar och sen trycker calculate. Inte alls faktiskt, det är massa inställningar och det händer grejer när man är inne och ändrar på de där inställningarna. Men jösses vad bra det blir. Verkligen. Grymt. Ja. Det svåra är ju att jag bor i en lägenhet och som sagt, det är inte ett fyrkantigt rum som de flesta har som har bio. Utan att du har en lägenhet som har en hall, som har ett kök, det är öppen planlösning. Ja. Alltså, ljudet går ju överallt. Men att Dirac-arten gör den så att du ändå är här. Det är för mig ofattbart. Ja. Och jag har väldigt mycket fönster som är lite negativt. Ja, det blir hårda reflektioner och det kommer hårda reflektioner bakifrån. Och ja, visst, man kan höra det lite i övre mellanregistret, men jag har skruvat ner det lite grann. Men precis som du säger, för mig så tycker jag har ju gjort många Base Control-kalibreringar, Dirac Base Control-kalibreringar. Och det blir ett jätteschysst kalibrerat ljud, men när vi gick upp till arten, det bara fogade ihop sig. Kanonfint. Hela ljudbilden blev större, hela ljudbubblan. Vi hörde, jag brukar säga att jag har ju den här Mad Max-introt som jag har sett 350 gånger. Fury Road, jag har inte sett filmen än, men jag har sett introt 400 gånger. Och nu när vi körde det, då också intressant att höra skillnaden. Jättefin panorering runt och sånt på Dirac Base Control. Men sen när vi slår över till Dirac Art, och jag får läsa på lite mer, men det är ju egentligen nere i basen som den tajtar till det. Men det händer grejer i resten av frekvenserna också, hela vägen upp. Det sitter ihop bättre, högtalarna försvinner ännu mer. Ja. Så att är det värt att uppgradera? Absolut. Ja. Det är ingen snack om saken. Kan man lägga så pass mycket pengar på en receiver, en förstärkare, så är det en liten slant i sammanhanget. Ja, det är faktiskt till och med stolpe ut om du inte gör det. Om du har en hemmabioburk, en Marantz eller en Denon, eller jag tror Arkham nu också kan ha stöd för Base Control. Så liksom, det är faktiskt stolpe ut, eller för Art, det är stolpe ut om du inte tar den uppgraderingen. Det kan vara på när det är Black Friday eller Cyber Monday eller någonting. Eller så bara köper man den och är jäkligt glad sen. För så bra är det verkligen. När det verkligen, och det är okonventionellt här. Dina Atmos-högtalare fram är ju egentligen mer en front height där, en top ceiling om man säger så. Och bakhögtalarna bak i hörnen här uppe i taket. Men det blir ett riktigt bra ljudfält ändå. Så att det har hänt mycket under huven i Dirac-kalibreringen med den här uppgraderingen. Det måste jag verkligen säga. Hatten av. Och verkligen. Ja, sen måste jag ju berömma Freddan lite också faktiskt. Det sättet han förklarar saker och ting, där man satt bredvid honom lite grann och jag frågar vissa saker, vad är det? Och du hjälpte mig lite, så att jag också har fått lära mig en hel del på köpet. Ja. Så bara det är för mig en fantastisk investering och ett fint minne som jag bär med mig. Och som sagt, det är skönt att ha någon att bolla tankar och idéer, och jag vill ju själv kanske pilla lite. Man är ju sådär, man vill pilla lite i frekvenser och grejer när du går hem sen. Men jag ska inte röra för mycket, men jag är supernöjd med de inställningarna jag har. Vi har gjort 3 olika mätningar i 3 olika positioner. Ja.
Och sen har vi även fått till musikspår där vi kan lyssna musik. Ja. Som låter jäkligt schysst med. Där landade vi i Dirac Bass Control. För att Dirac Arten, i alla fall just nu, eller så har inte jag lärt mig att ratta till den för musik. Men det blir lite för kontrollerad. Man vill att det ska vara lite Lattjo Lajbans när det är musik. Och det är väldigt mycket tycke och smak. Ja, men det är jättekul att du säger det. Och det är så också, du ska verkligen känna det att nu har du mig som bollplank. Det spelar ingen roll vad det är, om du vill uppgradera något eller du har någon fundering eller du är inne och rattar lite och ändrar. Det är inga problem. Och du har ju alla presets sparade ifrån mig och jag kan logga in remote för Renato bor här i Göteborg och jag bor ju i Malmö. Men jag menar, jag kan logga in remote i din laptop. Ja, om du säger men det är lite mellanregister, för nu ska du ju leva med detta. Vi har ju gjort jag har ställt in det så som jag tycker det låter jätteschysst. Och sen så framförallt hur du vill ha det i basen. Du gillar mycket bas. Då har jag fogat ihop det nu så att det funkar med hela systemet. Och det är en pregnant, kännbar lågbas. Skitgött, jag är också en bass guy. Så att vi gamla DJs kom ju fram till, både jag och Renato. Vi har stått bredvid 18-tum-subbar och DJat och scratchat och haft oss. Så att man är uppvuxen i det själv. Ja, men jätteroligt, det ska du verkligen känna att du har mig som bollplank nu. Och jag kommer upp nästa gång jag kommer till Göteborg så kommer jag förbi dig så gör vi lite små justeringar. Yes. Absolut. Och ni som har tittat på det här och känner att ni har fått ut någonting av det, gör gärna en tumme upp, supporta min kanal, subscriba på den. Och mig når ni på, om ni behöver hjälp med er hemmabio, kalibrering, att jag kommer på besök eller jag gör fjärrkalibreringar, fjärrkonsultation kallar jag det för jag gör mycket mer än att bara logga in och göra en kalibrering. Jag kollar igenom era system och sådär. Så når ni mig på freddan@ninjasound.se och ninjasound.se bara som hemsida. Så tumme upp, likea den här och tipsa gärna era hemmabiokompisar om detta. Och Renato, tack som fasen för att jag fick komma på besök. Det var verkligen trevligt. Mycket nöje nu för dig och familjen. Tänk att sitta med hela familjen och bara njuta av film. Fasen var roligt. Det bästa är ju att familjen har inte fått höra någonting än. Nej, det är precis. De är på jobbet och i skolan. Så nu när de kommer hem sen, vad blir första filmen? Vad ska du skryta med? Jag tror det blir faktiskt Transformers 1. Faktiskt. Och så får vi gå igenom hela serien och så det är så vi börjar. Sen blir det lite Sagan av ringen och lite Star Wars måste vi lära barnen vad det är. Ja. Det är en lite annan epok än vad de är födda till. Ja, de ska lära sig Star Wars. Men Gladiatorn också, vi får inte glömma såna här gamla klassiker. Nej, mycket bra. Du, jag önskar dig stort nöje och tack för att jag fick komma på besök. Och som än en gång, är det något ni undrar, där har ni experten. Det behövs inte ringa någon annan. Tack så fasen. Du är bäst. Ja, tack. Du är med.